faktiskt. Det är farligt här när IFK Luleå har många spelare på offensiv plan. Alva Bråskar, där har han till Per Mettevang. Det är inte på IFK Luleå. Per Mettevang nu sätter bollen i elfte minuten. Som sagt, det var många IFK Luleå-spelare där. Och... Yeah, you can be the greatest, you can be the best. You can be the King Kong banging on your chest. You can beat the world, you can beat the war. Talk the guy, go banging on his door. You can throw your hands up, you can beat the clock, yeah. You can move a mountain, you can break rocks. You can be a master, don't wait for luck. Dedicate yourself and you go find yourself. Standing in the hall of fame. Yeah. Finns skallar där med ett som står till. Bra skallar, hon är mycket bra. Åh, vad bra. Ja, han är nu skaffat modet. Lagen under bollet till Per Mettevang. Inspel och skottvägar. Daniel Launen, publiken tror bollen sitter i krysset, men den står och tar i. Han tittar på Nordin till Daniel Launen. Nu är det farligt och Mettevang sätter 2-0. Ja, matchens i första minut. Jag fick ganska rätt. Det kommer det till och det tog ett många minuter från det jag sa. Och det är Daniel Launen som kommer fram så att de måste hitta varandra riktigt bra idag. Absolut. Ahonen spelar väg. Ahonen. Hittar in till Daniel Ahonen som gör det riktigt snyggt när han tar emot den där bollen. Han... jag vet inte, det såg ut som att han klackade där över eget huvud och... Sen avsluta, för att vi lyfter nu målvakten Adrian Forsgren, men bollen strax över ribban. Ganska typiskt av honom där, han älskar att lobba med målvakten. Han kommer alltid i bra lägen, han ringer alltid rätt. Ahonen lackar bort till Mettevang, och där har vi tre! Det är inte sant, vilken lirare den Ahonen är. För IFK Luleå tar sig förbi och där har han öppet mål, men han fortsätter dribbla och han klackar. Det är inte sant. Det ser ut som att han ska bli av med chansen nästan. Jag vet inte om han där var de på läktaren hela försvaret senat på kinden, det kan man verkligen säga, om man får säga det, en vänsändning, en helt otroligt mål. Nästan som man får säga att det är lite hånfullt mot Västerås att inte bara lägga in bollen. Istället ska han fortsätta dribbla och så klackar den i mål. Ja, alltså, i 63 minuten så gör han ett mycket trevligt mål av nummer 21, Daniel. Han hade kunnat rulla in en lite enklare tidigare, men det gick ju vägen ändå. Ja, det alla mål helklass, men det var lite hånfullt. Men det är roligt för hemmapubliken att se sådana där mål. Ja, han gillar ju att göra det lilla extra också, Daniel Ahonen, det vet vi ju sedan innan, så att... Absolut. Man kanske inte är så förvånad att det är just han som skulle göra en sån här grej. Nej. Dessutom Ahonen, han ser inte så mycket ut för varandra. Han är inte sån här stor kille som mätte varandra. Visserligen har han längden Ahonen, men han är ändå stark i sån här närkamp. Och han lyckas hålla undan spelare. En seg lirare. Det är mycket ben ser det bara ut som. Men alltså, det är mycket teknik än det folken. Det kommer gå mycket långt i svensk fotboll, tror jag. Ja, hon är i straffområdet som har Kjellman mot sig. Vänder bort, han har provat ett avslut. Ser ut det här. Stahalda. Ahonen. Rövall. Och bollen till Lassare. Tillbaka till Ahonen. Ahonen. Skarvkitt eller vad man ska kalla det. Tag i bollen, men det är så mycket. Han gick och lite anfall här. Anton Andersson, Daniel Ahonen ut i Gripest på första kanten. Kommer Robin Lundgren på högerkanten, Stockham och stormades. Och ja... Ahonen, ser du vilken lirare det är. Han går inte av för hacker. Det är bara jag ska lycka till i framtiden. Hoppas han är kvar i IFK, men jag tror inte vi får behålla han. Men som sagt var...
en framtida storspelare.